tycker vi har en fin dialog mellan spelare, domare, tränare i den här serien. De ska vara rädda och måna om att ta med oss in i 2017. Det känns tryggt och härligt för oss domare när vi kan ha den öppna dialogen. Det känns. Nej, men det, vi kan vara ärliga och säga att vi i domarkapten, vi var ju inte nöjda med säsongen som 2016. Fem domare bort, fem nya domare in. Okej, två går upp i Allsvenskan och är det med det. Två som Linné flyttade och en som slutade då, va? Så att det gäller att prestera, annars är man inte med på den här nivån. Alltså det var bra att veta. Sen är vi ingenting att vara stolt över att vi flyttade ner två, men det var lite för mycket förra året, för många stora fel. Och kanske också ett sätt att vara på planen som är liksom viktig del för image, för, även för domarna. Vi pratar image av fotbollen idag, nej, men det är också viktigt med image. Vad är det för domartyper som spelare och tränare möter? Det jobbar vi mycket med.